God morgon, god morgon! Linus Fredrik här från Let's Fish Movies. Dagens film är ett samarbete med Skeppa Sportfiske och deras Mystery Box. Jajamän, och vi har även fått pröva en rulle från 13 Fishing, koncept A3. Det ska bli riktigt kul att prova den där. Men slutsnacket än så länge. Vi tar oss ut i båten och så tar vi och öppnar lådorna där. Let's Fish! Ska vi öppna? Det här gillar jag. Det här tror jag på. Det blåser storm. Ja, det var ju ett bäste. Ja, det är det. Kolla. Nej. Nu hittar vi betesfisk. Då är vi ute. Och vi vill ju öppna boxen och se vad som finns inuti den. Vi är sjukt nyfikna faktiskt. Så vi ser. Och de här boxarna är från Skeppa Sportfiske. Kostar 699. Finns i 3 olika utförande, enbart gädda, enbart abborre eller ett mixpass. Och det är ju, alla boxar är unika, så man, alla får inte samma sak och det är ju roligt. Så är ni 2 polare eller 3 och vill utmana varandra, så kör varsin box. Så åker du ut och fiskar enbart med det här som vi kommer göra idag. Och nu ska vi öppna. Skeppas egna, Destin Swim. Fy fan. Vi har Stinger Spikes. Vi har en Mackyerk, blåvit. Vad är det här för något? Vi har en Fox Rage. Den här ser riktigt het ut. Färdig stinger, färdig vikt. Åh jädra, den här är het. Vi har en Super Shadow Wrap. Alltså det här är sjukt roligt alltså. Vi har en isvill, svart, det här gillar jag. Det här tror jag på. Och det roligaste betet, som är sjukt svårfiskat, den kan vara extremt effektivt, The Pig. Och den här, den har en, den här gången på det här betet är helt otroligt. Sjukt svårjörkad, men du kan få en, den här. Det här kan bli rolig. Rosa, kanske inte det jag hade hoppats på, men det här är roligt. Det här, kan, det här kommer bli sjukt roligt faktiskt. Jag tror stenhårt på den här alltså. Men nu tycker jag att vi kikar in vad Fredrik får för beten i sin låda. Så då, ska vi se vad som döljer sig i min mystery box. Oj då. Du, det här Rappala. Den här har du kört med förut, Linus. Ja. Det här går riktigt hett i vattnet faktiskt. Du fick ingen skeddrag. Nej. Eastfield. Riktigt snygg färg, lite mörkare som du också fick. Nej. Där har vi sådana spikes och ett spinnerbait. Kanske en lite fler årstid att köra ett spinnerbait, men man vet aldrig. Riktigt långsamt, fiskad. Ja, du kanske klipper i ordentligt. Oh, den där. Riktigt snygg jig. Vet inte riktigt var den kommer ifrån. Oh, det här. Den här. Westin Swim. Den stora också. Jag sa till Linus innan att jag hoppas faktiskt på att få en Westin Swim. Och det här är ju Skeppas egna färg. Och den Linus fick också är en av deras egna färger som de har tagit fram. Det ska bli riktigt kul att testa. Den där då. Det är också Eastfields egna jerkbete. Typ som en Westin Swim, fast i deras egna utförande. Och i Skeppas egna färger. Riktigt kul. Men det jag ser här nu som jag inte tror på den här årstiden. Det är ju den här. Flopping Kelly. Jag tror inte att gäddorna kommer stiga på den här idag. Men vi måste ge det ett försök. Riktigt rolig box. Bra variation på beten. Jag är skittaggad på att dra igång. Nu kör vi. Let's fish. Det
Jag börjar med Westin Swim. Skeppas egna färg. Svart, orange och lite guld. Kommer gå riktigt hett i vattnet. Och vi stannar till här vid en vasskant. Vi tror på, vi har sett lite fisk på ekolodet. Och där då? Då är vi igång. Jag startar med en Fox Rage. En replicant i färgen Roach. Aldrig fiskas med, men jag tror att den kan funka jävligt bra. Den ser jävligt het ut i alla fall. Så den testar vi. Där satt första. En liten, på jig. Så där hör ni. Vi ser. Han kommer lossna också, så jag tror. Här vid båtkanten. Eller? Fan. På en mörkt imitation. Fox Rage. Jag ska kasta i den bara. Ska se vad han lite jiglar på han har. Det som är så roligt också, för att det här betet har jag aldrig sett förut. Skulle nog inte ha köpt heller. Det ser jättehett ut, men det är det som är så roligt när man i den här boxen får testa saker som vi inte testar vanligtvis. Så sjukt roligt. Första på jig för mig. Ska vi ta en lite större, hoppas jag. Men jag stannar utanför en ö. Vi har en grinna här borta vi ska testa sen. Det har andra kastet för mig, så smackar han på. Så att kanske kan vara något på spåret. Jag hoppas. Ja, men då så. Då finns det ju fisk här. Det är en ny sjö. Aldrig fiskat här förut. Ganska klart vatten. Har väl ett maxdjup på 5-6 meter. Ut mot mitten. Just nu står vi på 2,7 meter. Vi hade precis ett följe på en lite mindre gädda på Westin Swim. Så förhoppningsvis kanske vi kan klippa i lite fisk här nu. Skulle stå precis och tänkte att jag skulle byta bete till en jig igen. Men fortsatte med Westin Swimmen. Lilla varianten i skeppas färg, rosa och svart. Rosa är inte min favorit, men ja, uppenbarligen funkar det. Så nu tar jag en till. Vi stannar till en annan vik, så jag tänker att jag rigger ordning en jig. Slänger på en 5 grams vikt fram. Vevar in den här lite sakta längs vasskanterna. Får se om ni kan klippa i en liten gädda. Jag har inte riktigt hittat de strukturerna vi vill fiska på. Vi hade gärna velat hitta ett betestim. Men nej då, inte riktigt. Vi har hittat en grynna som såg rätt het ut där borta. Men det var ju inget liv runt omkring den. Så vi gnuggar lite vasskanter. Se om det kan stå lite fisk runt omkring där då. Få igång dem. Där sitter min första. På jig? På jig, ja. Tog på den där. Kanelbulle. Mörk färg, så jag heter jag. En liten rackare. Och gå tillbaka. Sådär, vi har fått äran att testa den här Concept A3 från 13 Fishing. Stort tack till Nomark som låter oss testa den. Och ja, på den har vi en Suffix 832-lina i 0,33 mm. Rullen är sjukt snygg enligt mig. Dels den här snygga detaljen här, som ni ser.
Och alltså att vevarna är i kork, alltså det är den här lilla extra som gör det, gör känslan tycker jag. Och jag ska visa här också, så den är väldigt lätt att ställa in. Öppnar bara här sidan av rullen, öppnar här. Kan ställa in magnetbromsen med de här. Flytta från 0 till 6. Lätt att kasta, men jag kastar väldigt långt. Och något som är helt unikt med den här rullen, det är ju bromsfunktionen. När du får på en fisk och det drar, så har den ett litet knärrande ljud. Som trollingrullar ofta har, inte lika stark. Så att får man en stor fisk, så det har inte vi fått idag, så jag kan inte, har inte känt det här. Men jag kan tro att det kommer ge lite extra känsla till de här lite större fiskarna. Man hör att det liksom går ut lina och den tar lina liksom. Så det är också ett stort plus till den, tycker jag. Snygg, det här lilla extra detaljerna. Ja, sjukt fin rull faktiskt, så att spana in de här tycker jag. Let's fish. Det blåser storm. Ja, dagens bästa. Ja, det är det. Jag vill ha en rosa Vestin Swim i stormen. Så. Hans stjärtfena är inte så fin. Här har vi biten av en annan gädda, ska jag tro. Dagens största. Och min tredje för idag. Jävligt roligt. Äntligen lite belöning i stormen. Nu ska jag få simma hem. Luta gädda. Fint. Ja, kul. Belöning i stormen. Nu tar vi en till. Nu när vi fiskar så här mitt i vintern och det är riktigt kallt i vattnet, så är våra tips att fiska jiggar riktigt långsamt. Gäddorna är inte så aktiva. De går ner på botten, ställer sig. Det har vi sett när de har mycket iglar på sig. Så att långsamt fiskat, jiggar, lagom stora storlekar. Sätta en liten tyngd fram så att de går ner lite grann. Brukar reta upp de tröga, långsamma fiskarna. Det är inte lång tid kvar innan det är dags att rampa upp båten. Men vi ska kasta av den här kanten. Så får vi se om det kan klippa in en liten gädda till här. Kolla. Nej, nu hittar vi betesfisken. Ut för idag. Jag ska packa upp det sista ur båten och be oss hemåt. Ja. Det blir väldigt korta dagar nu så här på vintern. Men 5 meter upp. Tyvärr ganska små och det har varit trögt, men skönt att komma ut i alla fall. Jajamän. Och vi vill ju som sagt säga stort tack till Skeppa Sportfiske som har sponsrat den här filmen med 2 riktigt roliga mystery box. Kul med så blandade beten, så udda beten, men det har varit roligt att få testa lite saker som man kanske inte annars hade fiskat med. Men de har skickat med lite snygg merch också. Ja, just det. Så vill ni ha chansen att vinna det här? Det är 2 mössor och 2 kepsar. Vi kommer att dra 2 lyckliga vinnare. Så gå ner i kommentarerna och skriv #skeppa så är ni chansen att vinna det här. Vad ska jag säga? En vecka? Ja, om en vecka drar vi en vinnare. Jajamän. Men har ni tyckt om den här filmen? Tumma gärna upp den, för det gillar vi att se. Glöm inte att börja prenumerera på oss så att du inte missar nästa avsnitt. Tills dess, skitfiske på er. Let's fish!